Välkomna tillbaka till Stora Aktiedagen. Här på förmiddagen fortsätter vi på bostadstema. Just nu har vi Ars bostadsutveckling på scen här med vd och CFO. Trevligt att ni är här. Tack. Ja, vi ser fram emot er presentation. Och ni sysslar med bostadsutveckling? Det stämmer. Mm. Ja, jag ska lämna över ordet till er, Magnus, men ja, jag gör det. Kör igång. Det heter jag, som sagt, är vd på Ars Bostad, och vi ska presentera vårt kvartal för det tredje kvartalet för året. Och man kan ju säga kort, och vi är en bostadsutvecklare, vi är aktiva i Storstockholmsregionen och Uppsala, och vi bygger framförallt bostadsrätter men även hyresrätter. Och tittar man på det här kvartalet som vi har bakom oss nu, så har vi ett väldigt starkt kvartal, bra resultat. Årets första tre kvartal gjorde vi ett resultat på över 39 miljoner. Det är ungefär 44% upp från samma period föregående år, och under kvartalet isolerat så gör vi ett resultat på ungefär 14 miljoner, så det är ungefär samma som föregående års kvartal också. Så ett bra resultat. Vi växer vårt rörelseresultat, och vi har haft en väldigt god försäljning också. Vi är inne i en väldigt stark bostadsmarknad generellt. Vi har sålt under årets första 9 månader 450 bostäder på bindande avtal, och det är rekordhögt för oss. Under kvartalet isolerat också väldigt stark försäljning, över 300 bostäder sålda på bindande avtal. Vi har ju en byggrättsportfölj. Det är ju plattformen för oss att utveckla mer bostäder, och vi har utökat den under kvartalet med ytterligare ett förvärv på 200 byggrätter. Den här gången förvärvade vi byggrätter för småhusproduktion utanför Uppsala i Bälinge, som är ett intressant utvecklingsområde, tycker vi. Det innebär att vi har en byggrättsportfölj på ungefär 4600 byggrätter vid slutet på tredje kvartalet. Så det är en väldigt stor byggrättsportfölj som vi har, och det ger oss en bra plattform för att fortsätta utveckla bolaget framåt. Produktionsstarter då. Vi hade två nya projekt, ett i Danderyd, ett i Sundbyberg, totalt 253 enheter som vi startade. Och det innebär att vi nu är uppe i 834 bostäder i pågående produktion. Vi har ett volymmål som vi har kommunicerat. Det är satt till 2023 att vi då ska ligga på en volym på ungefär 800 till 1000 bostäder i pågående produktion. Och det innebär det här då att vi redan det här kvartalet har uppnått det här målsättningen två år tidigare än vi utsatt i affärsplanen. Och det är viktigt, därför att det är volymen som driver vårt resultat. Ju mer projekt vi gör och ju mer projekt vi gör i egen balansräkning, desto högre resultat får vi. Så att det kommer vi att komma tillbaka till i presentationen. Sist men inte minst, som jag nämnde, vår kärnaffär är bostadsrätter, men vi gör även hyresrätter. Under kvartalet sålde vi två projektfastigheter som hyresrätter. Och det gör vi till institutionella investerare, där vi färdigställer projekten, lämnar över färdiga lägenheter till en institutionell investerare som kommer att förvalta dem. Det här är en fantastiskt fin affär för oss, och det är då totalt 206 stycken bostäder under kvartalet. Lite grann om marknaden då. Vi är, som jag sa, vi är inne i en stark marknad. Bostadsmarknaden är fortsatt stark. Prisutvecklingen under tredje kvartalet är lite mer dämpad än det vi sett under coronapandemin framför allt. Tittar man på bostadsrätter på 12 månaders rullande basis, så har de gått upp mellan 7-11% i Stockholm. Samma siffra för villamarknaden är ungefär 16%, så vi har sammantaget en stark marknad. Men det är en mer dämpad prisutveckling under tredje kvartalet, men vi ligger kvar på väldigt höga prisnivåer. Vi har en stark efterfrågan. Det är drivet av att det finns ett lågt utbud på nyproducerade bostäder fortsatt i Stockholm. Och vi har en stark efterfrågan som visar sig i att vi har en väldigt hög transaktionsvolym. Det köps och säljs mer bostäder än någonsin i Sverige. De första 9 månaderna i år såldes det över 101 000 bostäder, lägenheter i hela landet i Sverige. Det är 12% mer än samma period föregående år. Så vi har en väldigt hög transaktionsvolym, och det är då ett bevis på att vi har en stark efterfrågan. Som jag nämnde då, vi sålde 314 bostäder på bindande avtal under vårt tredje kvartal. Vi har en bokningsgrad på 77%, och det innebär att 77% av det som är i produktion är antingen sålt eller bokat. Det här nyckeltalet är då väldigt högt. Normalt ligger det kring 50-60%, så att vi har en väldigt hög bokningsgrad i projekten, vilket är väldigt bra.
Ett exempel på den starka efterfrågan är Fabriksparken i Sundbyberg som ett projekt som vi produktionsstartade under tredje kvartalet. Vi säljstartade det under det andra kvartalet och vid tredje kvartalets utgång så har vi 86% sålt på boka eller på bindande avtal. Så det går alltså väldigt snabbt. Vi kan sälja på ritning, vi kan sälja i tidiga skeden och vi har en stark efterfrågan och det är ett exempel på det. Som jag nämnde då, i den här siffran 314 bostäder så ligger även de här hyresrätterna som vi sålde som är 206 stycken. Men även rensat för det så har vi en väldigt hög försäljning. Ner till högre bild så ser ni en kurva som det är ett index som vi följer. Det är SCBs boprisindikator. Det är faktiskt ett viktigt mått. Det är för det mäter hushållens förväntningar på den framtida bostadsprisutvecklingen. Som ni kanske ser där så ser ni att under coronapandemin så dök det ner väldigt långt ner. Sen under coronapandemin så gick det upp till nästan rekordhöga nivåer. Och det innebär att en stor del av befolkningen förväntar sig att bostadspriserna ska stiga. Det är mycket psykologi i marknaden och det är ett viktigt mått. Efter sommaren när coronapandemin började så att säga klinga av så gick det indexet ner något, men nu ser ni att det börjar stiga igen och det är också ett tecken på oss att det finns en framtidstro och vår syn är att bostadsmarknaden kommer att fortsätta hålla i sig och vara stark. Vi har en låg räntemiljö som en viktig faktor, men vi tror att bostadsprisutvecklingen, alltså takten med hur priserna utvecklar sig, kommer att vara något mer dämpad under kommande år och att den viktigaste faktorn det är hur räntan utvecklar sig framåt. Men det vet vi nu att Riksbanken kommer hålla kvar basräntan fram till 2024. Så vi ser inte framför oss att bostadsräntorna kommer att stiga kraftigt i närtid. Lite kort, det här är vår byggrättsportfölj. Som jag nämnde så gjorde vi ytterligare ett förvärv under kvartalet. Det är 200 byggrätter utanför Uppsala i Bälinge för småhusproduktion. Vi är ju aktiva både i småhussegmentet och i flerbostadshussegmentet. Totalt sett 4600 byggrätter. Det här är en väldigt fin byggrättsportfölj som gör att vi kan fortsätta utveckla verksamheten och öka volymerna. Prickarna som ni ser det är ju då våra projekt. Vi är som sagt aktiva i Storstockholmsregionen och Uppsala. Vårt arbete under de senaste åren har handlat om att bredda vår geografi något från de mer centrala delarna i Stockholm till Stockholm med närförort och även ytterförort. Så vi är aktiva i centrala Stockholm, Danderyd, Täby, Bromma, Sundbyberg, Solna, Nacka, Årstafältet, Huddinge och även Upplandsbro och Uppsala och Vallentuna. Lite kort då, jag nämnde att vi gjorde en hyresrättsaffär. Det här innebär att vi sålt två stycken projektfastigheter, totalt 206 lägenheter som hyresrätter. Det här är en affär som vi gör med en institutionell investerare som heter CBRE. De förvärvar de här fastigheterna för 850 miljoner kronor. Och det innebär att vi kan sälja de här fastigheterna till lika eller bättre vinst som vi hade haft om vi hade utvecklat dem som bostadsrätter. Därför att priserna på hyresrätter och efterfrågan på hyresrättsfastigheter har varit väldigt, väldigt stark under det senaste året. Så att vi kan sälja det här med lika eller bättre projektvinst som hyresrätter. Vi kan med det här naturligtvis avriska projektet. Vi har ingen marknadsrisk och vi kan också tidigarelägga kassaflödena. Så det här är en fantastisk affär för oss. Och det gör också att vi kan starta ytterligare etapper i stora utvecklingsprojekt snabbare. Vi säljer det här som hyresrätter och vi kan starta bostadsrättsprojekten snabbare. Så det har inneburit att vi kan öka produktionsvolymerna. Och vi har gjort en utvärdering och vår syn på det här är att ungefär 40-50% av vår byggrättsportfölj kan genomföras som hyresrätter på samma sätt. Och det innebär att vi har en flexibilitet. Vi har två olika alternativ i våra projekt att göra antingen hyresrätter eller bostadsrätter och det är en enorm styrka som vi ser det. Lite kort om produktionsvolymerna. Vi har ju en ambition om att ligga på 800-1000 bostäder då i pågående produktion. Det har vi nu uppnått. Vi ligger på 834 bostäder som är igång, fördelat på 8 stycken projekt. Det är de största volymerna vi någonsin haft i Aros historia. Under kvartalet startade vi då två projekt med 253 bostäder och vi avslutade ett projekt i Bromma, Nockebyn med 51 bostäder. Och som jag sa inledningsvis så är produktionsvolymerna det är viktigt för oss. Vi är ett växande bolag och vår ambition är att vi har ju två alternativa finansieringskällor. Antingen så gör vi projekt i fondstrukturer, vilket vi kommer komma tillbaka till.
eller så gör vi projekt i egen balansräkning. Och vi är börsnoterade nu sedan i juni och har ju för avsikt att göra mer projekt i egen balansräkning, för då får vi också 100% av vinsten och ökar substansen i bolaget och vinsten i bolaget. Och den här bilden, den visar då att vår bedömning nu är att vi under nästa år kommer kunna ligga på volymer på ungefär 1200 bostäder i pågående produktion. Det är väsentligt högre än vad vi trodde i affärsplanen eller förutsåg i affärsplanen. Och det är också väsentligt högre än vad vi såg kommunicerade under noteringsprocessen i somras. Det andra, det är att vi snabbare än vad vi också har planerat kommer att kunna ha fler bostäder i pågående produktion i egen balansräkning. Vi kommer ungefär 50-50 fördelning mellan det som vi gör i fondstrukturerna och det vi gör i egen balansräkning och JVN. Och det är viktigt därför att det innebär också att resultatavräkningen kommer då att vara högre allt annat lika. Så att, och det här är drivet av en stark marknad. Vi kan starta fler projekt, vi säljer bra och vi kan öka produktionsvolymerna. Lite kort bara tänkte jag visa några bilder. Vi gillar ju våra projekt, vi är stolta över dem. Får ge en liten exposé vad vi gör. Det här är ett projekt som vi startade under tredje kvartalet. Det heter Fabriksparken i Sundbyberg. Ganska klassiskt Aros-projekt, innerstadsläge, väldigt attraktiva lägenheter. Som jag sa, första etappen då är 86% sålt och vi har säljstartat den andra etappen under det här kvartalet. Full produktion, vi gör det här ett JV med finländska Varma och vi Svanen certifierar det här projektet. Det är vårt första Svanen certifierade projekt. Inverness-höjden i Danderyd är ett annat stort projekt, faktiskt det största vi har. Det är fördelat på fyra etapper där den första etappen är färdigställd, i princip slutsåld. Och vi har nu under tredje kvartalet startat den andra etappen på 153 lägenheter. Det här är ett projekt som vi kommer att använda som ett pilotprojekt för klimatpåverkan, att minska klimatavtrycket. Det är ju en väldigt viktig del. Viktig fråga för oss, hållbarhet och hur ska vi kunna minska klimatavtrycket, och det gör vi tillsammans med NCC som är entreprenör i det här projektet. Ektorpsbacken är ett annat lite mindre projekt som vi genomför i en av våra fonder, fond 3. 52 bostäder som under kvartalet är både säljstartat och produktionsstartat. Det här blir också Svanen certifierat. Vi bygger med en industrialiserad tillverkning. Vi gör industriellt tillverkade moduler i trä som monteras på arbetsplatsen för att få en väldigt kort produktionstid. Så vi har inflyttning redan i början på 2023. Tallbacken i Huddinge som jag nämnde. Vi gör både småhus och flerbostadshus. Det här är ett kombinerat projekt. 160 lägenheter, 40 småhus. Vi gör det i ett JV med Frentab. Vi beräknar med en produktionsstart under första kvartalet nästa år. Jättefint projekt i Snättringe i Huddinge. Och Slottsparken i Upplands Bro, även det är ett småhusprojekt. Det är 40 stycken radhus som vi kör helt i egen regi. Det är ett projekt som vi kommer att starta upp under första kvartalet nästa år. Vigby Ängar är ett stort projekt som vi kör helt i egen regi. Ett stort stadsutvecklingsprojekt i Täby i Stockholm. 250 drygt bostäder och den första etappen, det är det som vi har sålt som hyresrätter. Det är det som ni ser i princip i mitten på bilden, och den andra etappen det gör vi då som bostadsrätter och startar upp det under första kvartalet nästa år. Det här är ett stort projekt där vi har drivit detaljplan länge. Det är full produktion, vi kommer att bygga en tennishall som ni ser till höger i bild. Matvarubutik, restauranger och sen bostäder i både hyresrätter och bostadsrätter. Och sist men inte minst så ska jag också nämna att vi har gjort ett förvärv under det fjärde kvartalet, och det är Femöringen i Järvakrog. Vi har byggt en etapp med NCC som är färdigställd och inflyttad och klar. Och Järvakrog är ett område som är under stor utveckling till att bli både bostäder och kontor. Från att idag vara egentligen uteslutande kontor. Och nu har vi förvärvat den andra etappen från NCC och vi kommer att bygga med NCC. Det är 190 lägenheter och vi överväger att se, vi utvärderar nu möjligheten att göra kombinerat hyresrätter och bostadsrätter. Jättefint projekt som vi kommer att produktionsstarta i slutet på nästa år. Så det här innebär att vi har 7 stycken projektstarter framför oss, och återigen då, så om man går tillbaka till volymökningen, så är det som driver den här volymökningen som vi har framför oss. Och jag tror med det så lämnar jag över till Ken. Tack så mycket. Ken Wendelin heter jag, är vice vd och CFO på Aros Bostad.
Om man ska tänka sig Aros och den resa vi är på, så skiljer den sig lite grann från våra stora konkurrenter såsom JM, Bonava, Beskab och liknande partner. För att vi har valt en finansieringsmodell som bygger på att vi har haft institutionellt kapital med oss egentligen ända från bolagets grundande 2006. Det har vi haft i vad vi kallar för fondstrukturer. Magnus nämnde tidigare att vi har några projekt under pågående produktion i vad vi kallar för Aros 3 eller Aros 4. Det är då ett exempel på de fondstrukturer vi har. Och det är de två fonderna som idag är aktiva. Aros Bostad 3 och Aros Bostad 4. Så det är en del av vår plattform som vi arbetar med. Men vi har även två andra delar i vår plattform när vi arbetar med bostadsutveckling som är aktiva. Dels då fonder eller projekt i givstrukturer där vi arbetar vanligtvis med då institutionellt kapital eller family office kapital eller PE-kapital kring enskilda projekt eller parprojekt. Och det är det vi kallar för give på den här bilden. Och sist men inte minst så har vi då projekt i egen balansräkning. Det är projekt som vi äger helt och hållet själva, som vi finansierar helt och hållet med eget kapital och banklån från bankerna när vi väl bygger. Och det är de tre benen som utgör Aros modell idag. För något år sedan så tog vi ett beslut om att framöver så ska vi bara göra projekt i egen balansräkning. Och det är den övningen vi är på just nu. Och en anledning till att vi noterade vår stamaktie i juni i år. Vi kapitaliserade upp vårt bolag i syfte att accelerera förvärvsmöjligheten av helt egna projekt. Och vi har hunnit genomföra ett par sådana projekt nu under hösten, vilket känns riktigt kul. Så tittar vi idag på vår byggrättsportfölj som är det mest centrala för oss och det vi alltid återkommer till. Det är ju vårt insatsmaterial någonstans. Så är ungefär 55% av den här byggrättsportföljen, det är våra helt egna projekt. Och därav då 45% är då projekt i våra fond- och givstrukturer. Det är bra att ha med sig det här om man tittar sen på nästa sida när vi då går in och tittar på vår resultaträkning. För det får ju en effekt av att vi har olika legala enheter som ska rapportera in i vår aggregerade koncernresultat- och balansräkning. Och med det vill jag också säga att vi arbetar ju då som bostadsutvecklare med vad man kallar för successiv vinstavräkning. Det är ett sätt redovisningsmässigt hur man lyfter fram vinst. Och där finns det två olika vägar att gå. Jag tänkte inte fördjupa mig på det hela, men det finns en väg som heter IFRS som alla rapporterar enligt. Och sen så kan man till den addera en segmentsredovisning. Och tittar man i sektorn med våra konkurrenter som är mycket större än oss, Bonava, Beskab och så vidare, så rapporterar de flesta enligt båda modellerna. Vi gör likadant, så för den som vill läsa vidare så hänvisar vi till vår kvartalsrapport eller årsredovisningar där vi visar båda resultat- och balansräkningarna. Men med det sagt så det vi har under vår nettoomsättningsrad för årets 9 första månader, det är dels den vinstavräkning vi har för våra helt egna projekt, men också management fees. Vi får faktiskt ett förvaltningsarvode för våra fondstrukturer och våra JV-projekt. Och det där förvaltningsarvodet kan man säkerligen jämföra med som flera av våra bostadsutvecklingskonkurrenter har. De har byggt upp ett förvaltningsbestånd av hyresfastigheter eller kommersiella fastigheter som ger dem ett driftnetto och det driftnettot använder de att supportera deras verksamhet med. Vi får motsvarande då från våra fondstrukturer utan att behöva låsa massa kapital kring förvaltningsfastigheter eller bygga upp en organisation för att hantera alla hyresgäster i ett förvaltningsbestånd. Så vi är på det sättet mycket mer slimmare och kan använda det egna kapitalet vi har i bostäder till att vara mycket mer isolerade och investera det tillbaka i mark och sådana grejer som är vår kärnverksamhet. Därefter har vi en rad som heter resultatandelar från intresseföretag. Och det är ju då våran andel av vinsterna i fondstrukturer och givstrukturer. Vi äger 5% av projekten i våra fondstrukturer exempelvis. Men vi får 20% av vinsten från dem. Så vi får ju en multipel på 400. Eller en multipel på 4. Vi får 4 gånger insatt kapital då av projekten. Övriga intäkter för oss, det är ett par förvaltningsfastigheter som vi har. Vi köper gärna hyresfastigheter i bra lägen där vi tror att vi är framgångsrika över en period och drivande detaljplan och kunna bygga bostäder på de här markbitarna där det idag kanske finns en kommersiell byggnad. Under tiden som vi driver detaljplan så hyr vi ut dem till kommersiella hyresgäster och får då ett kassaflöde på dem. Och det supporterar då den här detaljplanekostnaden för oss. Och det ser ni på den raden, övriga intäkter, hur stor den är.
Och det gör att vi för årets 9 första månader har ungefär 99 eller 98 miljoner kronor i intäkt eller intjäning i bolaget. Och därtill då så kommer vi till kostnadsposten. Och för Aros så är det ganska enkelt. Vi har valt att försöka vara så streamlinade som möjligt. Vi har ingen egen byggorganisation, vi har ingen stor ekonomifunktion, utan allt sånt där rekryterar vi i samband med att vi har produktionsstart, eller så arbetar vi med samarbetspartners. Och en enkla anledning till den tanken är att vi ska hela tiden kunna anpassa behovet av kringtjänster allt eftersom vi har fler eller färre projekt i pågående produktion, så att vi inte har en jättestor overhead som kostar väldigt mycket för bolaget om vi då har en situation där vi kanske inte kommer igång med projekt enligt vad vi önskar oss. Det är tyvärr då kommunalt planmonopol i Sverige, så vi kan bara påverka detaljplaneprocesserna till viss grad. Någonstans 59 miljoner kronor i det sammanhanget. Då kan man säga att 60% är personalkostnader av de där 59 kronorna och 40% är då övriga omkostnader. Och övriga omkostnader, det är lokal, det är datorer, det är licenser för att kunna driva vår verksamhet och så vidare. Och det gör att vi kommer tillbaka till ett resultat då, rörelseresultat på cirka 39 miljoner kronor. Och därefter har vi en viss finansiering i bolaget. Den är främst kopplad till våra förvaltningsfastigheter, där vi då har tagit upp banklån. Och banken vill ha lite ränta, och det är det ni ser då under finansiella poster. Och det gör att vi för årets 9 första månader har då ett resultat på cirka 37 miljoner kronor. Vilket då är avsevärt mycket bättre än föregående år. Och det är väl någonting jag har med sig när man tittar på oss, att vi är under en tillväxtresa. Så går man vidare så ser ni också där på balansräkningen att den har vuxit kraftigt om man jämför föregående år mot i år. Vi har noterat bolaget, vi har valt att ta in cirka 300 miljoner kronor i bolaget i form av nytt eget kapital för att expandera verksamheten ännu snabbare. Och det gör att vi idag är väl kapitaliserade för fortsatt expansion. Vi har en balansomslutning på ungefär 1,1 miljarder kronor. Och håller på i dagsläget med att arbeta med den nya affärsplanen för att se på vilket sätt vi ska utveckla bolaget vidare de kommande 5 åren. Man ska bara avsluta med 2 sista bilder. Så är det som så här. Då tycker jag att ni ska ta med er projektportföljen i siffror. Det är en effekt av att det är alltid dit vi återkommer. Det är egentligen det som jag sagt tidigare är det centrala i Aros. Vi har 30 projekt idag i Stockholm i 10 olika kommuner. Vi är väl diversifierade geografiskt på det sättet. Tittar man på byggrättsportföljen, Magnus nämnde 4600 enheter, så är ungefär en tredjedel av dem i en sådan situation att vi har en lagakraftvunnen detaljplan. Det innebär att vi kan produktionsstarta projekt väldigt snabbt och en bra volym. Och det kommer ni se inom närmaste tiden. Vi nämnde tidigare att vi hade 8 projekt i pågående produktion, och det är rekord för oss. Vi har aldrig haft så många projekt igång. Men tittar vi också framåt för 2022 så har vi en ambition att starta ytterligare 7 nya projekt. Och cirka 600 nya lägenheter. Och det är en del av den här effekten att vi har en väldigt mogen byggrättsportfölj som nu kommer i väldigt bra lägen i Stockholms geografi. Den här bilden visar lite hastigt att vi då har idag en stamaktie och en preferensaktie noterad. Och ni kan se ner i högra hörnet en tabell över de stora aktieägarna. Utöver grundarna så är faktiskt Första AP-fonden en av våra stora ägare som äger ungefär 14% av bolaget idag. Därtill har vi institutionellt kapital från Skandia och etablerade fastighetsinvesterare såsom Rutger Arnhult, LMK-sfären, Cicero Fonder och så vidare. Vi har konverterat vår preferensaktie A till en preferensaktie B med lägre kupong. Den kupongen betalas ut nu den 6 december och har varit en väldigt efterfrågad produkt från vår sida. Så att vill man ha exponering med kvartalsvisa utdelningar så hänvisar vi till preferensaktien. Vill man ha del av värdeutvecklingen i bolaget så hänvisar vi till att investera i vår stamaktie. Och sammanfattningsvis då så är det som så att vi har då levererat nu per Q3 det bästa resultatet någonsin i Aros bostadshistoria. Vi har en situation där antalet projekt är i pågående produktion är större än någonsin. Vi har levererat på affärsplanen 2 år innan i förhållande till vad tanken var. 2023 ska vi ha uppnått 800 enheter i pågående produktion. Vi gör det 2021. Vi har en utökning av byggrättsportföljen. Vi har förvärvat 200 enheter ytterligare under kvartalet. Och vi har hunnit under Q4 även förvärva ytterligare 200 enheter. Vi står inför en situation där vi skalar upp verksamheten kraftigt. Man börjar se effekter av det redan nu. Men 2022 och 2023 kommer det hända väldigt mycket i bolaget. Och allt det här sammantaget vis kommer ju driva bolagsvärdet framöver.
Och med de orden så vill jag tacka för idag och också hänvisa till att vi har en kapitalmarknadsdag där vi i mer detalj kommer redovisa lite mer om Aros och tanken de kommande 5 åren. Tack! Stort tack för detta. Intressant. Kul att det verkar gå bra för er. Den här att ni har presterat så mycket snabbare än affärsplanen. Jag antar att ni kommer se över lite kanske mål då. Kommer det presenteras först i samband med vårens kapitalmarknadsdag eller kan vi förvänta oss något tidigare? Ja, absolut. Det som vi sa, vi har ju varit i en situation där vi har haft en väldigt stark marknad. Det har drivit volymerna. Vi har kunnat starta mer projekt. Vi har sålt väldigt bra. Och det som händer nu är ju att vi går igenom och ser över en ny affärsplan för kommande period 2022-2025. Och det är tanken att vi ska presentera på den här kapitalmarknadsdagen. Så det arbetet pågår nu när vi ser att vi har liksom andra förutsättningar framåt. Så att, och det, ja, det arbetet pågår nu och vi ser förutsättningar att kunna fortsätta öka volymerna mer än vad vi trodde för kanske 3-4 år sedan. Intressant. Jag tänker lite grann, ni beskrev ju det här ganska fint om ökad andel hyresrätter. Och det är så man ska se det framöver, att ni kommer driva bolaget med kanske 50-50. Jag tror det är svårt att säga 50-50. Det vi har gjort är att vi har ju sett att möjligheterna vi har nu, om man utvärderar vår byggesportfölj, vad av det kan göra som hyresrätter. Situationen för 5 år sedan var annorlunda. Då var inte efterfrågan på hyresrätter lika stark som den är nu. Nu tror vi att det är 40-50%. Om vi kommer att göra det, det är en annan fråga. Men det ger i alla fall en flexibilitet i vår byggesportfölj. Och jag tror vi får återkomma till det kanske när vi gör vår affärsplan exakt hur mycket vi tror. Men jag tror att det är en lägre siffra än så. Okej, okay. Ja, spännande. Jag tänkte, nu är ni ju väldigt fokuserade runt här i Stockholm. Ska ni fortsätta vara det eller tittar ni på andra geografier också? Vår tanke, vi tycker bostadsmarknaden det är en lokal marknad. Du måste kunna dina kommuner. Du måste ha ett nätverk och förstå dina leverantörer. Vi har respekt för det. Vi tycker att Storstockholmsregionen och Uppsala, det finns fortfarande rum att växa där. Sen har vi har ett ursprung från Västerås. Vi kommer ju från Mälardalen. Och det har vi tänkt att Mälardalsregionen är väl en region vi kan bredda oss inom. Men att etablera oss i nya städer känns inte aktuellt just nu. Utan vi fortsätter växa här. Nej, intressant. Om man tänker, hur är känslan just nu om man tittar på bostadsmarknaden? Det har varit lite så här spekulationer om att corona kommer få att människor vill flytta ut ur stan och sådär. Men det verkar inte vara något som ni märker av då i efterfrågan. Det har varit en tydlig trend som jag tror kommer att fortsätta. Det har varit under corona att vi ser att idag är efterfrågan på större bostäder högre än på mindre bostäder. Tidigare har det varit ofta så när man säljstartat projekt så har de små lägenheterna gått först. Men nu är det tvärtom. Och dessutom ser vi också trenden att prisutvecklingen i ytterstadsområdena, närförort och ytterförort, går snabbare än i innerstadsområdena. Och det kan man ju tolka som ett tecken på att corona har gjort att vi värderar bostaden mer. Vi vill ha mer yta för pengarna. Vi vill kunna ha förutsättningar att jobba hemma. Vi accepterar att pendla mer. Så den trenden är tydlig och den har fortsatt under hösten också. Intressant. Tiden går väldigt fort tyvärr, så att jag hinner inte med några mer frågor. Stort tack för en intressant presentation. Det blir roligt att se vad ni kokar fram till då i vår med kapitalmarknadsdagen. Tack.